Och Häcken klarar sig undan med minsta möjliga marginal. Kan istället kontra. Och här är Inoussa för 1-0 Häcken. Zeidan Inoussa, och det är sekunder efter att Dudelange haft en boll i ribban. Han fastnar. Och här är Layouni för 2-0. Dideleng som får sådana problem i uppspelsfasen. Och Layouni tillbaka från skada. Och han är det som målskytt. Utökningsmål. Och den når in och block däremellan. Och Rygård får se upp. Det är straffspark. Reduceringschans i den 31 minuten. Och han sätter den. 1-2 på Stadius Nussbaum. En tvåmålsledning. Josef. Ja, den är bra! Så bra att det är 3-1 för gästerna. Och där är det ett läge för Dideleng. Det är en ny straff. Den studsar upp på handen. Vad händer nu? Ja, han är... Ja, snacka om... Han är på tilläggstid. Den första halvleken. Och där är försöket. En andra chans. Oj, upp i taket. Och han är tvåmålsskytt. Amor Layouni. Och Layouni för ett hattrick. Ja, det blir en passning till Inoussa. Och Inoussa med sin snabbhet förbi. Och inspel, och den där styrs i mål. Ali Youssef. Precis som Layouni, tvåmålsskytt. När Josef bara vinklar den där. Ja, det kommer in och det kan bli ett skottläge. Istället Häcken som kan kontra. Och här går det snabbt. Här kommer Neul som spelar. Och Ristic för ett sjätte Häckenmål i Luxemburg. Och så blir det. Inhopparen Ristic.